Tack för det. Tack. Tack så mycket. Vi kunde nyss höra den fackliga representanten här tala om se mig. Det var så det inleddes och jag tänker känslan av att bli sedd, känslan av samhörighet är viktig både hos arbetstagarna men också hos de medborgare som använder vår äldreomsorg. Och ensamheten har berörts här och den är ju reell, den är verklig. Det är siffror på 18% som knappt träffar någon som upplever sig extremt ensamma. Vi har varje dag enorma mängder av falsktryck på vår trygghetslarm som har utgångspunkt att man vill ha omgivning, att man vill träffa någon. Så samhörighet och att lika mycket som det förlänger liv så förkortar ensamhet liv. Och där vill vi bygga ut de här mötesplatserna. Så vi har tagit steg under den här perioden att göra dem möjliga att sitta ner och öppet för olika restauranger att kunna komma dit. Och också bygga samhället på alla andra sätt genom att vi är proaktiva i form av att digitalt utanförskap skapar också en form av ensamhet. Hur kan vi bygga in ett äldre perspektiv i samtliga beslut? Så det blir lika naturligt som att vi tar hänsyn till miljön när vi har mänskliga rättigheter och barnperspektiv i andra delar. Äldre perspektiv behöver lyftas proaktivt för att få in i alla delar. För vi blir allt äldre och lever allt längre. Och, men också att inte enkom ha en problembild. Det hör väldigt mycket dystra bilder här från mina kollegor här. Men det är en enorm resurs med äldre att kunna jobba och att också kunna styra de här bitarna och se sig själv som en resurs så långt upp i livet. Jag har en far som är 74 och som jobbar viss del och vissa klarar inte av det. Men vi måste kunna ha flexibilitet i de olika delarna. Bygga samhörighet och samtidigt tryggheten. Jag kan ju bara säga att trygghetsvärda är något som Liberalerna har fått igenom under den här perioden som nämndes här tidigare. Nu har vi det på Möllan och vi kommer fortsätta med det. IT-fixartjänster, att minska det digitala utanförskapet kommer vi också fortsätta att fördjupa med. Och olika typer av boendeformer och boendegaranti och inte minst lunchbonus. Äter vi tillsammans händer väldigt mycket gott att mötas över gränserna. Så att samhörighet för att möta utanförskap men också att... Därför var det han kunde fortsätta evigheter här. Tack! Personalfråga, gapet mellan det möjliga och resurser, bostäder. Vad säger du, Mikael Högberg? Ja, som svar på frågan kring utmaningar för visionen, för det var väl det som var frågan här, så ser jag två områden. Men jag måste ändå bara inleda med att de positiva delar som kommer, dels av ordningsvakter och om den äldreombudsmannen, båda två är förslag som vi liberaler faktiskt har drivit igenom under den här perioden. Så det är ju lite glädjande. Vi är inte i hamn, men det är två bra grejer som just fångar upp de här sakerna. Men som utmaning på de här två delarna så är det ju självfallet att arbetet med att kunna fylla de här personalgapen som både alla mina kollegor här har pratat om på olika vis. Utmaningen är att lyckas med det. Hur får vi det att bli ett attraktivt yrke? Och då kan man tänka sig att det är lätt att vara dyster i den prognosen och se allt det vi har sett, men det finns goda exempel att ta från andra delar av liknande verksamheter. Vi har förskolan som inte för allt för länge sedan var svårt att rekrytera till. Nu är det väldigt eftertraktat och populärt att bli förskollärare. Man har gjort en liknande resa där att låtit folk forska på vissa delar, skapat intresse och fått andra typer av rekryteringsförfarande. Vi har också skolans värld där vi har förstelärare och lite andra upplägg. Som jag vet att vi är noga med att driva in av förvaltningen i dialog med facket och dylikt att få upp en liknande resa så att vi får det attraktivt och arbeta. För vi kan ha hur mycket förslag som helst, för vi ingen som vill jobba där så är det helt utkastet. Det andra har att göra med det att ta ett helhetsperspektiv. Det är den andra utmaningen. Hur förmår vi ta ett helhetsperspektiv på de här delarna? Min kollega Barbro Westerholm uppe i riksdagen som nu är imponerande 89 år har ju drivit länge om ålderism, åldersdiskriminering. Att vi ser oss som årsrika istället för äldre. Att vi är vänder på hela begreppet. Och där behöver vi också för att lösa problem se bortom det som är vår målgrupp. Nu pratar vi om äldreomsorg mycket här men vi måste
ta ett helhetsbegrepp kring äldre som grupp och se den så differentierad och komplex som frågan är och som den förtjänar att vara. Och därför vill vi återigen införa ett riktigt äldreperspektiv i alla kommunala beslut. Och det kommer vi att driva, det kanske låter konstigt, men då ska man minnas att vi var först med att driva kvinnlig rösträtt. Vi har pratat om EG innan folk visste vad det var. Vi pratade om kärnkraft som en fråga som inte bara är energi utan som är försvarspolitisk. Och vi har olika delar. Så att vi nu lyfter äldre perspektiv är ett konkret sätt att möta den motgång vi har för att kunna ta ett möta utmaningar som jag tror alla egentligen delar vision av en bra äldreomsorg. Där vi har folk som vill jobba där och där vi fångar upp samhörighet och alla delar i proaktivt sätt. Tack så mycket för det.